Hallå mina vänner, hoppas allt är fett bra med er. Med mig har det varit bättre alltså. Jag är inne i typ min Tinas största fight. Yeah boy. Jag skojar bara. Allt är fett bra med mig, jag tog fighten. Nice. Jag har stått där typ 5 minuter och på vevat mot de här fienderna. Jag är på någon sån här ark här och håller på att göra mitt bästa för att ta den. Okej, okay. Varför? Tack, okej, okay. Sådär, tack gode gud. Nej, kolla, en kista här. Vad med tar? Nej, jag hittade en liten arka som håller på att ta, så att jag gör som sagt min bästa för att ta den. Vi fick en liten booster. Nice, tack så mycket. Okej, okay, nu vill du gå in. Det ska jag dagens avsnitt i alla fall, är att vi ska gå hit. Ta den här då. Och sen också tänkte att vi skulle... Alltså jag såg på kartan att det finns en boss. Lair. Typ en bit bort som verkade asläskig. Som jag verkligen inte vill gå till. Men jag tänker att vi ska det, för att det är dum huvudet. Kom igen vapen, nej. Inget vapen, man får uppgradering får vi. Kom igen, hoppas hon är bra. Shatter. Vad är det för någonting? Shatter. Oh, den kan vara nice ändå. Bra uppgradering vi har fått med den. Vi ser hur det funkar. Kontroll och press F. Och ni tror att jag ska kunna göra det eller? Okej, okay, kontroll F stod det. Oh my god. Vänta. Okej, okay, den är nice. Det är en bra attack. Alltså. Det är en riktigt bra. Så vi kan få bort så här pansaren på dem. Okej, okay, den är riktigt nice. Okej, okay, och sen ska vi bara slå dem igen liksom. Okej, okay, det är en bra attack. Det är en bra attack. Jag vet inte ofta vi kommer använda den, men den är bra. Problemet är att jag ser svårt att komma åt kontrollknappen på en tangentbord. Jag vet inte vad det är, men det är så här så klurigt. Okej, okay, ja, men grejen är, jag har alltid på tangentbordet alltid varit dålig. För jag håller typ... Jag håller mitt lillfinger på shift, så jag håller aldrig mitt lillfinger på kontrollknappen. Alltså ni som spelar med tangentbord vet vad jag menar, det är bara jobbigt alltså. När jag var liten så körde jag alltid med handkontroll. Men nu finns det så kör jag med tangentbord, jag vet inte varför. Jag tycker om handkontroll alltså. Är det fel att göra det eller är jag hemsk eller? Jag gör verkligen det. Okej. Okay. Nej, så nära på levla. Skit. Okej, okay, plocka på sig det här. Och sen så drar vi mina vänner till... Okej, okay, vi har fått fiender här som kommer. Ja, nej, jag vill typ ta lite lootboxer så här så vi kanske dödar dem. Tja. Kan vi få det huvud? Tack. Oh my god, nej jag ska bara springa. Oh my god, vad var det där? De hade typ 40 grader. Vänta, ska vi bara sticka? Ska vi bara sticka? Ska man, kan man göra så? Eller? Kan vi bara springa förbi de här grabbarna och bara hejdå! Ha det bra! Tja, hörs aldrig igen! Hejdå! Jäklar, det funkade! Wow! Let's go! Ah, kolla hur min gamla bil. Jajamän. Let's go! Jag vill inte vara kvar. Okej, okay, så kolla på kartan. Det här var nog bossstället som jag tänkte att vi skulle gå till. Bara för att jag är dum i huvudet och det vore fett kul att dra dit, eller hur? Ifall det är stora big guys som kommer döda oss. Jag vill mucka med. För man alla som har spelat tv-spel. Jag vet att ni vet vad jag vet som jag vet att ni vet som ni redan visste. Innan jag sa åt er att ni visste att jag visste det här. Som jag visste att ni redan visste. Så vet alla. Att big guys i tv-spel, de får man bra loot av alltså. Jag skojar inte. Dödar man en big mama, man får bra skit. Utan problem alltså. Det är bara så det är. Så att jag tänker, vi hoppar ner här och springer in i läskigaste jäkla hålet man kan tänka. Crusher nets contain dangerous hulking monsters known as crushers. Skit i det här, vi springer, det var det här, mamma. Okej, vi måste skit också. Jag vill inte, jag ångrar mig. Åh, oh, vi är på väg i den läskiga grottan nu. Åh, oh, jag är helt röd i ansiktet. Jesus Christ, varför är jag så röd? Jag måste skaffa en studiolampa om den här. Det här går inte. Kan jag... Jag ska fixa... Jag ska sätta på lite lampor i bakgrunden. Jag måste skaffa en studiolampa. Det ser ju röd. Det ser ut som röd som en potatis. Jag är inte så här röd egentligen alltså. Här. Unable to connect. Jag måste bara sätta på wifi. Köp inte smarta lampor. För jag typ kopplar alltid bort jäkla wifi alltså. Åh, oh, snälla någon. Smart. Det är bara... Jag älskar mina lampor, men de är så jobbiga när de håller på att kaxa sådär. Sådär, nu är den tillbaka. Sätter på den här i bakgrunden. Det där hjälpte ingenting va? Stänger den här. Nu! Hej, jag äter en tomat längre. What's up honey? Välkommen tillbaka. Okej, okay, helt ärligt talat dock. Måste vi verkligen pusha oss ner i den här grottan alltså? Jag är inte taggad. Vad tror ni, kommer vi bara typ springa rakt in i dem eller kommer vi... Jag vet ju att de är nere, men jag vet inte vart bara det är. Där är någon liten rack. Han ser inte så läskig ut. Ska vi testa vad ni har attack på honom?
Nej. Nice. Han är död. Okej. Okay. Han var en mutant alltså. Oh my lord, vad är det här? Här kommer de. Hej då. Okej. Okay. Och det sitter grejer där. De här var inte så svåra, så de var helt okej. Men vart kommer Big Mama sen då? Jag plockar de här, vi får fett med fält, ni ser, så kolla. Okej, okay, det var sjukt. Okej, okay, plocka öra ljudet. Ja, ah, kolla, kista. Oh, hej, Dolores, tackar, tackar. Åh. Oh. Det värsta är att vi går längre och längre in i mördargrottan, det är jag inte gillar, hörni. Tja. Okej. Okay. De hör ju vår fotsteg. Oh my god, det är det här värsta stora hål. Här kommer vi stöta på en Big Mama. Det här är ju Big Mama-gränden nummer ett alltså. Men Big Mama-gränden är också bra loot-gränden. Så att de... Kolla, det ligger ammo. Vi har öppen yta för en Big Mama att dyka upp. Kolla, vi kommer gå fram till honom så kommer hans polare dyka upp så här. Eller... Oh my god, vi skitbar! Kasta! Kasta! Nej, spara granater! Spara granater för det kommer Big Mamas. Jag tänker inte slösa någonting Jonan här, bara skott. Inga granater ska kastas här ifall det inte måste. För jag vill spara dem till Big Mama så får vi dyka ifall de dyker upp. Jag vet inte hur Big Mama sen har kommit dyka upp, men jag känner på mig att de kommer göra det. Och det kommer vara vidrigt. Och jag ser inte fram emot... Här kommer han komma. Nej. Nej. Det är lite jobbigt att jag inte, för jag tror det kommer komma Big Mamas. Men jag vet inte när. Och det är jobbigt att de inte har kommit än. För då blir det så här. Fattar du vad jag menar? Jag vill bara att det ska komma. Det är som man vet att det kommer typ en jumpscare. Men sen så kommer den aldrig. Man bara går runt och väntar på det. Kan man spränga dem där? I så fall känns det som typ vi kommer att använda dem för att spränga våra Big Mamas. Är det här, vad är det här för någonting? Kan vi ta den? Ja, ah, vi kunde bara ta den så här. Jag tror vi ska plocka ur den i väggen. Kolla, vad är det här för nasty place alltså? Där, jag trodde det var en Big Mama, det var inte. Jag vet inte hur stora de är heller, vi dödat någon fiende som var rätt stor. Men alltså, är det här en ny nivå eller hur stora är de här fienden kommer? Det är lite vanliga grabbar. Nej, de träffar oss väldigt mycket, hila. Där. Tja. Dog inte en enda av dem av explosionen? Eller? Sluta, det är läskigt. Åh, trillade ut ur kartan. Nej, jag trodde han gjorde. Kan vi sprängsa, tack. Usch. Okay, alltså det känns bara jobb. Åh nej, så klättrar den från stege. Det känns inte jättenice. Åh, så vi fick HP här innan. Ta den här så kan vi ta en till. Åh, där är en kista, vänta, jag missade, jag såg inte den. Jäklar vad jag missade den helt. Varför att vi var uppe på att fightas med den så är det så här. Deras sätt att snika en eller? Fattar du vad jag menar? Ändå bra sätt. Tycker du inte felt right? Ja, det är bra att vi knyter hit. Och sen en kännerkista. Fattar du att det kunde typ sitta någon här inne på så här toan och bara hoppa fram och bara skrämma skiten ur oss? Jag hade ju inte varit beredd på det, jag hade ju kissat på mig. Typ, ärligt talat. jag ska inte ljuga för. Jag behöver inte leka cool, för jag hade verkligen gjort det. Okej. Okay. Åh. I got a bad feeling about this one. Kolla, för nu får vi fett med ammo. De laddar upp oss. Vi får grejer, vi får liksom... Åh nej, där är han! Här kommer han! Men alltså, it's a lug the nut, man är Big Mama. Kan vi... Kan den där sprängas eller? Har vi tagit något? Vi har inte tagit någon skada på dem typ. Kasta. Granater. Oh shit. Oh, hoppa. Oh, hila. Spräng den där. Känns inte som att ta någon skada alltså. Oh. Kom igen då, spring mot. Oh my god. Oh nej. Ah. Oh. Oh, jag har tagit halva. Oh. Hoppa. Oh, shit. Oh. Panik. Jag hatar det här. Åh, granaterna tar bra. Hoppa. Okej, vart tar vi? Vad hände? Kraschade spelet. Oh my god. Kraschade spelet eller? Ja, spelet kraschade. Åh, kanas.
Akras. Vill ni höra dåliga eller bra nyheterna? Dåliga nyheterna, vi måste börja om härifrån. Bra nyheterna, vi måste börja om härifrån. Så att det är inte så farligt. För grejen är, jag använder upp rätt mycket av mitt HP. Och nu vet jag lite mer hur vi ska göra med den här snubben. Åh, shit, jag skojar bara, jag kan ingenting. Träffa. Jag skojar bara. Okej, jag vill få den där. Spray. Nej, nej, hoppa. Han kastar en motorcykel på oss. Han kastar en Harley Davidson. Okej, gå in i overdrive. Nu är det bara ösa. Okej, skjut allt nu. Skjut. Ta oss efter allt. Klipp oss tungt. Klipp allt. Jag skojar bara. Skit. Har vi. Vi tog han. Hehehe. Wow. Let's go, it's a me, yahoo, yahoo. Satan, vi gjorde det, vad glad jag blir. Jäklar, ta en bossfight där, det känns nice. Lifeglad, a mutant lifeglad. Bring to the cyberdock in Wellspring to augment yourself. Okej, vad nice, vi fick en lifeglad. Så vi kan ta den till en doktor så fixar vi uppgrader oss. Det måste vi göra, det läste om det förut alltså. Okej. Nej, vad nice, fett skönt. Suck it, loser. Vi tog han alltså. Det där är bra kött, mina vänner. Och så tar hissen upp härifrån. Hade jag kunnat hade jag dragit lite dance moves nu. Oj, jag gjorde någonting, vad gjorde jag där? Jag vet inte, jag tryckte på knapp. Jag tryckte på min emote-knapp i Fortnite för att jag skulle dra lite dance moves. Men det funkar inte så bra. Skönt, eller? Bra kämpat. Alltså, det där var en läskig boss. Han var ju. Jag sa det, big mama, big gear, big stuff. Man får bra grejer, man mår bra efteråt. Åh, vi fick en kista. Kontrollfokus. Vi fick inte en, vänta, ser ni baken? Två stycken lila kistor där också. Vi fått skitmycket. Här fick vi tre stycken motordelar. Level 4, vi fick en till lifeline. Nej, vad nice. Tur vi har. Kolla, här har vi ingenting, men här har vi två stycken kistor. Och för, skoja, eller vi har jättemycket grejer. 185. Här är fullt på ammo. Okej, kanske inte så mycket, men vi fick två kistor i alla fall. Okej, det är ändå bra. Okej, kill log the nut och vi fick vårt uppdrag. Vi hade någon bounty att döda dem, the ruined shaft. Nej, vi har en container vi saknar. Vi har tagit 5 av 6. Skojar med mig. Jag är säker på att inte den är inne någonstans. Har vi missat den? Är den här ute? Nej, jag måste ha missat den här nere. Ifall det är någon som har sett att jag har missat den, kommentera den här var, tror jag, och gå tillbaka och ta den sen alltså. Åh, vad drygt, vad otur vi har alltså. Ah, nice hörni. Okej, vart är vi? 200 meter bort hit till en ark. Cool stad alltså. Det känns som jag känner igen den från ett annat spel. Väldigt snabbt. Är det någon så här Mad Max jag känner igen stan ifrån? Alltså så här, själva, alltså, inte, så här, så själva sorten är inte identisk, men alltså själva känslan i stan, det kan vara Mad Max stad typ. Så här påminner mig om det. Jag vill kolla lite mina vänner, för vi kan uppgradera våra vapen. Här, unlock level 2, spänn change skin, vi kan. Nej, vi har bara en. Okej. Hur? Vi kan uppgradera den. Unlock. Unlock level 3. Vad händer då? Får vi mer magasin? Spend weapon core. Här, så vi unlockar. Vad holds automatic reload when unequipped? Increase the reload speed. Så vi tar level 4. Jag vet inte, det är bra det. Jag bara köttar på. Vi har 2 av 3, okej, så vi kan, eller? Okej, vi har 2 stycken weapon upgrade mode. Så vi har level increase the return caps out of 5. Har jag uppgraderat vapen, Max? Jäklar, så har jag inte jobbat med det. Combat shotgun. Unlock. Level 2 då. Okej, så vi spenderar våra felt right nu. Alltså för att uppgradera. Så vi har inte spenderat dem alls någonting. Så att vi kör dem nu. Okej, nu är vi super felt right. Så nu kan vi inte uppgradera våra vapen mer. Kan vi uppgradera våra bilar då? Här, vehicles. Här är Phoenix. Det är vår bil vi har. Cruise missile, oh god, va? Blast. Åh, nej, du skojar. Men de kostar fett mycket, de kostar typ 30. Customize your vehicle by attaching a flag. Man kan ingen eller battle standard. De tar den här då. Vad coolt med flagga. Okej, så vadå, vi har ju typ inte råd någonstans. 40, ser ni längst ner till högra hörnet. Där står hur mycket det kostar, vi har liksom 5. Okej, så vi kan uppgradera så vi får bättre vapen. Men det kostar så mycket, det är bara det. Och vi kan låsa upp drönare och. Okej, så vi behöver hitta lite med uppgraderingsgrejer, man tror.
Så vi skulle behöva gå och typ antingen för man kan köpa dem, jag tror man kan göra det, eller för vi kan sälja våra grejer och få lite mer pengar så vi kan köpa lite saker. Så jag har fett med loot, så vi borde försöka sälja det till någon alltså. Det är det jag tänker vi borde göra nästa avsnitt. Titta om vi kan sälja våra saker till och typ uppgradera på det sätt. Och här, vänta, här finns det mer feltrite, vilket vi behöver för att vi har spenderat allt vi har nu. Ja, vi kunde plocka upp det bara. 28 fick vi. Och typ att uppgradera ett vapen kostar typ 250-500. Och vi fick 28 nu, så att... Vad är det som låter? Åh, oh, är det en traderbil? Kom hit! Nej, den är 300 meter bort. Ja, oh, den är fett långt bort, den är på berget. Nej, det hade varit perfekt alltså. Jag hade lätt... Vi behöver verkligen hitta någon att trada med. Så antingen får vi åka in i en stad eller får hitta någon sån här... Hitta någon dude. Gud, vi älskar vårt dubbelopp för det. Det är så skönt. Coolt spel, älskar jag alltså. Hörrni, tack så jättemycket för att ni kollade på avsnittet. Nästa avsnitt ska jag till att vi inte ska gå ut och utforska någon läskig grotta med Big Mama i. Utan mitta på något annat nice. Tills dess, stannar vi. Vi syns och hörs. Hejdå!